Tjohej på er alla där ute. Nu mottalar man tillbaka med en ny video och jag tänkte att jag skulle komma med ett litet boktips nu igen. Och det var ju ett tag sedan jag gjorde det nu. Det var förra året var det väl i... jag tror det var under slutet av sommaren eller början av hösten förra året som jag rekommenderade Berätta aldrig det här av Frida Boisen. Och i den här videon så tänkte jag ta och rekommendera en annan bra självbiografi faktiskt. Och det är så att den här boken handlar om en sekt som bildades någon gång på jag vet inte exakt när den bildades, men det var, jag för mig att det var på 60-talet någon gång. Men boken skildrar inte så mycket själva bildandet av sekten, utan det är ju, den här boken utspelar sig lite senare. Det är väl på början av 80-talet tror jag att det börjar, och sen och sen framåt typ. Och det är en del kändisar har varit med i den här sekten. Han är skådisen River Phoenix som var med i Stand By Me bland annat. Han var ju med i den här sekten, och hans bror Joaquin, han var också med i sekten då. Om jag inte har fel så var det någon som spelade i Fleetwood Mac har varit med också, tror jag. Och sekten kallade sig från början för Children of God. Men sen, om jag vet inte riktigt varför, men senare så bytte de ju namn till The Family. Eller Familjen, som de är kända som här i Sverige. Och boken är skriven av Natasha Tormey. Och den heter så mycket som Born into the Children of God. Och sen under titeln är My Life in a Religious Sex Cult and My Struggle for Survival on the Outside. Och för er som undrar, flickan på omslaget, det är inte Natasha, utan det står på baksidan här att duktigare såg. Och det står här att det är någon den här flickan på omslaget, hon är modell eller vad man ska kalla det. Hon har ingenting med det här att göra, men i alla fall. Det började ju med att innan Natasha föddes så gick ju hennes föräldrar med i den här sekten då. Och Natasha växte upp i sekten och... de behandlades fruktansvärt illa av det. Både Natasha och de andra barnen, de får väldigt illa i sekten. Och de blev utsatta för övergrepp och misshandel och allt möjligt. Jag kan nämna två exempel på vad som händer. Natasha berättar att i boken att om något barn som var med i sekten behövde gå på toaletten mitt i natten, och det händer ju även vuxna att
att man vaknar typ mitt i natten och att man behöver gå på muggen och sådär kanske. Och ja, jag har råkat ut för det några gånger i alla fall. Jag har säkert ni som tittar också gjort det några gånger. Och ja, men barnen fick inte gå på toaletten då mitt i natten, för hade ledaren bestämt att då barn klarar sig med sån 8 timmar utan att gå på muggen. Men gick de på muggen i alla fall då på natten, då fick de stryk för det sen. Och om de men om de låg kvar och sen inte lyckades hålla sig utan kissade i sängen, då fick de stryk för den. Ja. Och och sen det var Natasha själv bevittnade att det var någon pojke, han hade något funktionshinder och han fick han fick oss livet bort och sånt där utan vidare. Och den grabben kedjade dem fast utomhus. De kedjade fast honom i träd med handbojor och allt möjligt. Och täppte för munnen på honom för att han skulle vara tyst. Och så lät honom vara kvar där ute tills han hade lugnat ner sig. Och Natasha, hon fick hon hade ju syskon också som också tvingades växa upp i det där eländet. Och en av hennes bröder lämnade sekten och han fick väldiga problem efteråt när han försökte anpassa sig till det vanliga samhället. För det är så att i den här sekten de får inte ha kontakt med folk utanför sekten, utan de får bara umgås med varandra typ, och de hålls isolerade i särskilda områden så att säga. Och sekten är ju ut att alla som inte tillhör sekten är farliga och allt möjligt. Och så när hennes bror lämnade sikten, han fick ju som sagt väldiga problem då i med det. Och han försökte begå självmord 3 gånger tror jag det var. Och men han lyckades inte i och för sig, men jag tänker inte berätta så mycket mer om vad som händer i boken, i och med att det vore ju taskigt mot er menar jag. För nu har jag ju berättat lite om denna boken i alla fall. Och ni som vill får väldigt gärna försöka förstå på den här boken och läsa den. För den här boken är väldigt läsvärd, kan jag lova. Den är svår att lägga ifrån sig. Det händer saker hela tiden och sådär. Sen är den väldigt välskriven med. Och det är ju ett plus i kanten. Ja. Ja, men det var allt för den här videon, så ses vi igen nästa gång. Ha det gött.